Är det där? Anna, står det? Vilken dans dansar och sjunger ni på sångsamlingen? Samba. Samba, rumba eller vals? Vad sjunger ni för något, älskling? Vad var det för något då? Rumba, sa han. Fast han sa rumpa egentligen. Rumpa. Brukar ni sjunga rumpa när ni är på sångsamlingen? Bang, bang. Brukar ni göra? Rumba. Rumba. Det är sommarfest på dagis. Det spöregnar. Det är helt fruktansvärt blött. Men vad gör man inte för att vara en bra mor? Åh, krokodilen! Krokodilerna, jag ser dem! Ja, Therese rumpa är inte så kul att se på. Jag stänger av. Hej.